Alltså nej, jag är så taggad på dagens video. Alltså idag ska vi testa Bridgerton och Path McGrath Labs. Och om ni inte har sett den här kollektionen, holy smokes, you are in for a ride. Precis efter jul, någon gång i mellandagarna, så lanserade de pre-VIP access för Bridgerton-kollektionen. Och jag hade givetvis skrivit upp mig på listan, så jag var på den, jag köpte allting och de här är expensive alltså. Holy moly. I'm so excited. Det är en ögonskuggspalett, en blushpalett och två highlighters. Så det är ingen jättestor kollektion, men alltså den är så vacker. Jag kan inte beskriva med ord hur taggad jag är på det här. Så jag satte mig direkt nu, paketet kom för en timme sedan. Jag bara, jag måste testa den på mina ögon här direkt. Så! Bara så ni vet så har jag köpt en ögonskuggspalett även till er. Så om ni vill ha chansen att vinna den, kolla ner i beskrivningen. Det är väldigt, väldigt simpelt. Och nu hoppar vi in i den här videon. Okej, så först ut är det alltså det här. Och det här är ögonskuggspaletten. Och alltså, holy smokes. Alltså, jag är så taggad. Jag hoppas att den är lika fin i verkligheten som den är på bild. Alltså, förpackningen är ju bara helt, ja, det är stunning, stunning. Och jag älskar pappkartonger. Oh! Åh, gud, kolla på den. Okej, den är så vacker. Det är lite plast här, det ska vi inte ha. Alltså, jag önskar att jag hade plats att spara massa fina kartonger, men det har jag inte, så all the way to the floor. Alltså, wow. Det är tre stycken matta-ish, eller det är en, jag skulle säga att det är en matt, en som är två stycken skuggor som är ish matta, två skimmer och en duochrome. Och alltså de här är så fina, den här duochromen måste vi använda. Helt vansinnigt. Men förutom den här ögonskuggspaletten i den här kollektionen så är det ju då en blushpalett. Och alltså jag kan inte beskriva med ord hur taggad jag är. Det här är alltså Bridgertons Path McGrath Lab x Bridgerton Divine Blush och Glow Trio. Så det är, åh gud, oj, mina har lossnat lite grann men det gör ingenting. Jag ska se här, jag tror att det är highlighten här som har varit på lite fest. Oj, vad fin. Oh! Det är två stycken as fina blush och en highlighter typ. De heter Cherish, Nymphette och Venus Nectar. Så jag antar att det är Cherish, Nymphette och Venus Nectar. Men jag gissar bara. Så himla fina! Och sen är det highlighterna då. Den ena är en väldigt, väldigt mörk gul guld. Jag ska ta ut båda. We don't need them. Guldgul. Och den ena är en så fin ljusare guld. Incandescent gold. Och vi ska se här nu då. Det är lite plasta på framsidan. Det tar vi av. Ska bara se här om jag kan få av. Och jag hade inte tänkt att köpa den mörkare highlighten. Men, alltså, när jag ändå skulle köpa resten av kollektionen. Då tänkte jag, jag köper den också så jag kan. Ja, oh, här är den. Oh, gud, så jag kan visa den för er. Alltså ni ser ju. Men den här som en ögonskugga kommer ju vara helt sjuk. Ska vi swatcha den nu? Jag kan inte hålla mig. Oh my lord. Alltså Path McGrath är ju ett lyxmärke utan dess like. Och prislappen är också densamma. Jag tog bort plasten på den också. Åh gud, kolla. Åh herregud. Det här är alltså färgen. Ja. Vilken del av det är. Jag vet inte fan vad den här heter. Det är i alla fall deras Skin Fetish Sublime Skin Highlighter. Det här är Incandescent Gold 002. Och det här är Extreme Gold 002. Så det ska ju vara en mjukare guld och en mer skrikig. But it doesn't matter. De här är så jävla pretty. Och de här är faktiskt i Pat McGrath ordinarie förpackning. Inget konstigheter. Men det är tryckt på dem. Vilket jag tycker är jättefint. Men nu tycker jag att vi zoomar in och börjar med ögonen. Och den här ögonskuggspaletten då som jag även har köpt den till er. I'm very excited. Alltså gud, den här är så fin. Vad ska vi hitta på? Jag tar på mig min helt vanliga ögonskuggsbas som jag använder nästan varje gång jag sminkar mig. Men jag kan också berätta att det kommer en hemlis om ögonskuggsbaser snart som jag är så taggad på. Men de har sagt att jag inte får dela med mig av det än. Så I'm waiting for it. Men alltså ögonskuggsbaser, saker kommer hända. Men det här är min favorit som jag har använt ett tag. Och nu ska vi gå in i den här. Alltså jag är så, den här är så fin. Jag vet inte var jag ska börja någonstans. Jag gör verkligen inte det. Jag tror i alla fall att jag tar en Sigma E25 Max. Det är en lite större Sigma E25. Och sen går jag in i den här röda här nere. Och jag kan inte svara på vad den heter. Love Match kanske. Låter som ett rimligt namn för den, va?
Det är så fint inprintat allting på de här. Låt oss se. Åh, vilken fin färg. Pat McGrath har ju en väldigt, väldigt unik formula. De är otroligt uppbyggnadsbara. Alltså allihopa. Åh, wow, vad fin. Och det betyder att de är väldigt, väldigt lätta att jobba med. Men du får fortfarande den pigmentkicken som du vill ha. Men man får väl bygga upp den lite, lite grann. Perfekt för vardagssminkningar. Åh, gud, vilken fin färg. Åh, gud, den är så fin. Okej. Det här är... precis som jag försökte förklara i början, kan vara så att jag klippte bort det för att jag bara surrade. Men det här är liksom inte en helt matt formula. Utan den här är typ satin eller du vet så. Den har som en sheen i sig. Som inte riktigt, alltså de är inte riktigt helt matta. Jag ska bara blanda ut lite ögonskugga här. Liksom inte helt, helt matta. Men de är inte heller, det är inga glitter eller skimmerkorn i. Om ni förstår. Den här färgen är verkligen så fin. Jag älskar ju rosa, rött. Okej, jag älskar alla färger, men försöker jag lura. Men den är verkligen så himla fin. Sedan går jag över till Tapered Blending som är E40, alltså en stor fluffig pensel. Vilken som går egentligen bra. Och innan, alltså den här ser liksom inte helt perfekt ut. Först så tar jag lite ut av den här skuggan. Och går över kanterna lite, lite grann. Nu vet jag att de här Pat McGrath-skuggorna är otroligt lätta att blända. Så jag är inte så orolig. Och den här känns onekligen som deras vanliga formula. Men man kan liksom börja, ni vet, bara mjuka upp de här kanterna lite, lite ytterligare. Sen så kommer jag då gå in i mittenskuggan här nere. Som då heter Art of the Swoon. Goals. Alltså jag skojar inte när jag säger att precis i den här sekunden så lyssnar jag på Bridgerton ljudböcker. Alltså jag har gjort det några dagar sedan jag började på den första igen. Jag har läst alla böckerna tidigare. Har ni inte läst Bridgerton så borde ni göra det. De är faktiskt jättetrevliga och lite spicy för de som gillar det. Inte super spicy, men lite spicy för de som gillar det. Vi fortsätter i alla fall med E40 och den här lite ljusare rosa. Nej men alltså de bländar så fint. Kolla bara. Och de här är gjorda för varandra verkligen, de här två rosa. Oj, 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 oj. De bländar ihop så himla fint, så himla enkelt. Jag hoppas att ni ser hur jag gör själva, vad ska man säga, vilken motion jag använder. Alltså vilken, gud, ord, svenska, Margareta, gräs. Vilket rörelsemönster jag använder helt enkelt. De är jättefina, oj vad fina de är. Jag har absolut ingenting att klaga på än. Det har inte ramlat ner ett korn. Vilket jag tycker... oj, nu petar jag mig själv i ögat. Nu ska vi se här hur den ser ut. Jag har inte ramlat ner ett enda korn på min kind. Vilket är ett jättebra betyg. Jag vet att det är jättemånga av er som föredrar när ögonskuggor inte gör det. Jag gör ju nästan alltid min ögonskugga först. Och basen sen. Och då spelar det inte riktigt lika mycket roll tycker jag. Men jag förstår att det är avgörande för många av er som kanske inte... håller på så mycket som jag gör. Men alltså den här är så himla fin. Låt mig blända ut båda ögonen lite snabbt. Alltså jag älskar de här två rosa skuggorna. De är jättefina och jättelätta att jobba med. Men jag vill ha den ett uns mörkare och jag vill testa fler skuggor. Så jag ska också ta lite av den här allra mörkaste. Det här är en mindre pencil brush. Och det här är en matt skugga. Det ser jag direkt. De är också lite, lite pudrigare. Så kan jag bara lägga den... inte på hela området med rosa. Utan i verkligen i ytter och innerkant. Inte superintensivt. Ni ser direkt att den blir lite, lite mörkare. Lite mer djup mellan de olika ögonen. Och det vill inte jag alltid ha. Men jag känner, om jag ska få den här multichromen som jag planerar att applicera i mitten av ögat. Om jag vill få den att verkligen stand out så tror jag att det är mycket med hjälp av en lite mörkare skugga. Otroligt välbländat. Till och med på det här ögat som har otroligt mycket eksem nu. Så är jag, den superenkel att jobba på, den lyfter ingenting. Sitter fint, alltså den här är så fin. Och innan jag går in med något typ av skimmer så ser jag till att jag är helt nöjd med de matta skuggorna. För att det är svårt att gå in utan att blända ut skimret sen. Och jag vill inte ha skimret överallt. Så jag verkligen tittar ordentligt. Så,
Det är typ det enda steget jag har. Alltså de här är så fina, det här kommer bli så fint. Oh my god. Jag kan inte använda naglarna längre, eller fingrarna längre, för att jag har naglar. Det är svårt att komma åt, nu är det mitt på locket, så jag hade kanske rätt ut det. Men jag testar först med ett skimmer. Jag vill verkligen säga att en sån här, det här är Pat McGrath kändaste formula skulle jag säga. Vad som gör den så unik, det jag tycker inte att någon gör den här typen av formula lika bra som Pat McGrath. Av någonting som jag någonsin har testat. De här är transparenta baser, jag vet inte om det säger någonting, men det är som att de har gjort en skimmerskugga i all its glory, och sen har de liksom tagit bort huvudsakliga pigmentet så att det bara är skimret kvar. Och skimret är jättefinmalt och ger en väldigt så här iridescent, ah så. Och Pat McGrath gör det så jävla bra. Jag kan säga att de här två skimmerna som jag nu då inte använt, den här och ja, den här blir det då, ser ut som deras traditionella skimmerformula som är jättefin. Och jag ser ingen skillnad på den här formulan mot Pat McGrath vanliga i Mothership-paletterna. Så I'm excited. Nu tar jag... Okej, den här plockar inte upp någonting. Okej, de här är finast med finger. Jag ska se här. Oh, kolla. Där ni. Kolla du och Chromen. Åh, så fint. Oj, oj, oj. Så fint. Helt klart finast med fingret. Alltså jag kan inte... Det går inte att undvika med den här skuggan tycker jag. Och det behöver inte vara någonting negativt. De flesta som använder de här kanske inte har så långa naglar. Och det, jag kan ju göra med naglarna på, det ser ni ju. Det är bara det att jag måste vara mycket mer försiktig så att det faktiskt skuggan hamnar där jag vill ha den. Men alltså det här är... Oj, oj, oj. Sen tar jag lite till skugga på penseln. Och sen hjälper jag till att blända kanterna lite grann med penseln. Just för att jag inte riktigt ser. Det är mer det som är problemet med naglarna. Att jag inte riktigt ser. Jag slängde iväg min pensel. Att jag inte riktigt ser. Vart skuggan hamnar liksom. Oj, oj, vad fint. Eller? Och sen tar jag då den första fluffiga penseln. Eller den största. Och lite på kanten bara. Alltså lägg av. Jag hoppas att ni ser på video. Jag tycker alltid att det här är lika svårt med duochromes. För att jag får ofta väldigt fint skimmer. Men det är svårt att få den här... Vad ska man säga? Speciella kinden som ett duochrom har. De är så himla fina. Alltså jag har ingenting negativt att säga om den här överhuvudtaget. Jättefin. Pat McGrath har ju typ egentligen två stycken typer av formula på sina skuggor. Och det är den dyra formulan som är i Mothership-paletterna. Och sen är det den lite billigare formulan som är i deras typ så här stora Mothership-paletter, typ de här i pappkartong. Och jag var lite orolig när de här kom i pappkartong, men det här är deras vanliga, fina, fantastiska formula. Och det gör mig superglad. Jag kommer nu att sätta på ett par läsögonfransar, lite foundation, bronzer. Sen ska vi sätta på resten. Och jag har tagit fram foundation, jag tänkte att jag skulle använda Charlotte Tilbury's foundation igen idag, eftersom jag håller på att testa den här mer. Det finns en video när jag testade den första gången och den har blivit en favorit redan. Sen har jag lite andra smått och gott, mest Charlotte Tilbury. Så det tänker jag att jag applicerar på mitt ansikte innan vi fortsätter med resten. Alltså jag känner mig så jävla fin. Den här ögonskuggspaletten är... Alltså jag är så glad. Det är länge sedan jag kände mig så nöjd med någonting limited edition. Det är ett så svårt ord att säga. Limited edition. Nu ska vi hoppa över då till den här busen som är blushpaletten. Och jag kommer använda båda blushen tänkte jag. Inte highlighten eftersom jag har de andra highlighterna. Men, och först och främst. Bort med plast. I hate that. Sen ska vi ha en bra blush brush. Jag gillar den här jättemycket. Ifrån Hiccup. Det här är tapered blush. Sen ska vi se. Jag tänker att jag kommer att blanda de här två rougen. De här två rougen är i samma formula. Och jag tror att det kommer bli en jättefin mix. Oj, jag ska bara flytta min spegel lite. Väldigt lågpigmenterat. Eller så var det, nej då, den syns. Det var min spegel som inte var... Notera att jag har bara krämprodukter på ansiktet, typ. Jag har lite, lite puder precis under ögonen. Så jag har inte, oj vad fin, de här matchar ögonen perfekt. Jag tror att jag tar svampen bara och hjälper till att gå över. Alltså jävla vilket fint blush. De två ihop, magnifika. Alltså jag är ju så jävla kär i Pat McGrath. Och jag brukar bli så ledsen att det är så dyrt. Men alltså jag kunde inte hålla mig den här gången. Och den här är så fin. Helt magnifik blush på alla sätt och vis. Blända jättefint, verkar bygga upp jättefint. Går fint med en svamp, går fint med den här. Är ni team
mycket blush eller team med lite blush? Jag är team, jag vet inte riktigt vad jag tycker om blush. I många, många år, speciellt om ni tittar på typ första åren på min kanal. Bara blanda ut lite här mellan näsan. Titta på de första åren på min kanal så hatar jag blush, jag använder aldrig blush. Jag använder bara blush för att man måste, eller ska. Och nu älskar jag ändå funktionen från blush, den här var så fin. Tillsammans med den här ögonsminkningen så var den mixen ihop så fina. Och de här heter ju då alltså Cherish och Nymfett. Tveksamt om de går att köpa separat, men de här blushen finns ju i supermånga färger. Jag har tittat många gånger på det stora kitet med alla de här lösa blushen. Men jag är så här, I don't need any more blush. Alltså jag har en hel sån här back här bakom mig med blush. Jag behöver inte mer. Den här är jättefin. Jag har inget negativt att säga om någonting. Gud vad tråkigt säger ni. Ni bara, where are the roasting? Och jag har ingen. Här får vi ju då också bara erkänna att den här är ju liksom för mörkt med. Jag skulle inte kunna ha den här som blush under några omständigheter till något makeup. Och det visste jag när jag beställde det, men jag kunde ändå inte låta bli. Den här kommer jag att testa någon gång framöver här som ögonskugga. För den är ju helt jävla magnifik. Alltså pressningen i den här är liksom holy smoke. Ska vi börja med att förstöra det? Men jag ser djupt pressade. Åh gud! Okej. Kolla den här highlighten. Holy shit, hörni. Jag tar LH Cosmetics highlighter borste. I'm scared. Kolla. Nej. Åh herregud. Hur ska jag kunna ha på någonting annat på mitt ansikte igen? Kolla skillnaden nu då på mina kinder. Här och här. Okej, den här är så fin. Det är en... den är faktiskt mörkare än vad jag trodde att den skulle vara. Just för att den ser väldigt, väldigt ljus ut i själva pannan. Men alltså, kolla bara. En annan som älskar highlighter. Alltså, älskar. Highlighter är mitt favoritsteg. Då... ja, kolla bara. Jag kan inte beskriva. Det är ingen typ av... jo! Det är faktiskt små glitterkorn, men de är inte synliga från typ det här avståndet, så brukar jag säga, och jag ser vilken som är en glittrig highlighter och så. Det upplever inte jag den här överhuvudtaget. Men den är väldigt, väldigt intensiv. Den har en tydlig guldig underton och de har försökt göra den så ljusa de kan, men det är en guld highlighter, inte en champagne, inte en åt det rosa hållet, ingenting, utan den här är guld. De har bara gjort en väldigt, väldigt ljus guld. Den här är jättefin. Okej, alltså jag känner mig så fin idag. Om ni undrar vad jag har på läpparna förresten. Det brukar vara så många som frågar. Det här är Fenty Beauties. Vad heter de här ens? Det är i alla fall ifrån Glazed. Jag vet inte vad den här formulan heter och jag ser inte det. Kan de heta Slip Shine? Shine Slip? Skitsamma, ni känner igen förpackningen om ni ser dem. Men det är i alla fall Glazed. Och det är ett av mina mest använda läppstift under 2021. Jag älskar den här. Jag vet inte varför jag inte tog med den i min 2021 bästa läppstift, men jag har använt den här helt vansinnigt mycket, jag älskar. Men jag har bara den här färgen och därför den kanske slipped my mind a little bit. Hi, slipped. Men alltså det här är så fint. Vad tycker jag om kollektionen? 10 av 10. Jag önskar, den enda saken som jag kan komma på, det är en jättekonstig grej, det är att antingen att alla skulle ha den här förpackningen eller den här. Det här blir... förstår ni vad jag menar? Det kommer inte synas att de här är samma kollektion. Det är det enda jag har att gnälla över. Ögonskuggorna är jättefina. Highlighterna och blushen är jättefina. Jag önskar att de hade släppt lite gloss och sånt också. För Pat McGrath gloss är... alltså de är så bra. Så jag älskar den här looken. Vad tycker ni? Tycker ni att jag blev fin? Jag tycker det var en jättekul kollektion. Trots att det var en otroligt dyr kollektion. Men jag ångrar ingenting. Jag skulle ha köpt den här igen med facit i handen. Så hade jag köpt den igen och det gör mig jätteglad. Nu ska jag fortsätta med min Bridgerton bok. Jag hoppas att ni har en fantastisk dag. Glöm inte bort att lämna en kommentar vad ni tycker om den här kollektionen, vad ni tyckte om looken. Och sen så tycker jag att vi syns igen jättesnart. Hejdå!